Hej, Jonas heter jag, ny säljare på LK Distrikt Öst. Nu har det äntligen kommit en pushfit-koppling som passar på både PAL och PEX-röret. Med en integrerad stödhylsa, ungefär som våra presskopplingar. Den funkar så att du drar på den på det kalibrerade röret. Nu är den fast och tät. Sen för att demontera av kopplingen så använder du det här verktyget. Det här är ett verktyg med alla tre dimensioner på ett och samma ställe. Så du för på den på röret och sen enkelt bara trycker ihop den. Så har du demonterat den. Och det är ju perfekt när du ska proppa ledningen, provtrycka. Så kan du återanvända dem sen. Upp till 10 gånger. En annan smart grej med det här nya verktyget. Det är att du kan få in insticksdjupet på kopplingen. Har du nämligen markerat här. Så att du trycker in den hela vägen på röret. Drar ett streck. Sen när du drar på kopplingen. Då ser du då att den är i hela vägen. För att vara helt säker på att det ska vara tätt.